jävlar det sveper skott. Jävlar man ser ju de slår ner i marken. Oh, de körde in där. Aj, det flög en polis. Vi backar lite här. Nej, det skjuts överallt. Oh, bra att du kom in med lamporna där. Du måste bromsa alltså. Nej, det är han inne i det. Akta, akta! Varmt tack tillbaka till ett nytt avsnitt av Svensk Polis i GTA. Och vi kör på i ett avsnitt till från samma patrull som vi körde i ett annat avsnitt. Så check gärna in det avsnittet om ni inte redan har gjort det. Där vår kollega dessutom blev påkörd ganska brutalt på motorvägen. Och vi jagade bilar och vi körde lite trafik. Men med tanke på att samma patrull kommer fortsätta i denna videon. Vi behöver en ny kollega dock. Tänker vi ta någon av dem med reflexväst här. Vi kommer köra lite trafiktema på det hela. Converted to partner. Han hänger på va? Ja. Och vi har, ska vi se, V70 civil som vi kommer köra i dagens video. Och vi kommer åka och köra lite i trafiken. Jag tänker att vi ska ta oss ut i villmarken när vi var sist kanske. För här i stan blir så bökigt med trafik och sånt. Men checka gärna in det förra avsnittet om ni inte redan såg det. Får se om det var förra avsnittet eller om det var några avsnitt bak. Men det får checka i alla fall. Kan nog skriva det på skärmen. Om vi har tur. Men yes, vi ska åka ut i vildmarken igen. Så får ni hänga med på det. Så där är vi tillbaka. Nu har vi lite större vägar och sånt. Det är lite roligare att vara trafikpolis här. Och det var här vi började i förra avsnittet med. Nu har inte de här motorcyklarna gjort någonting. Men det är lite kul att bara stanna dem för att checka läget lite. Så vi gör det. Jag vet inte, det är ju många som skriver mycket och sånt att polisen stannar folk bara för att de kör MC eller bara för att de kör en snabb bil och sånt. Jag vet inte, det kanske är så, ingen aning. Men vi gör det i spelet också då, så blir det. Det är det så att vi ska stanna den här MC:n och bara kolla läget. Får ju faktiskt göra rutinkontroller. Polis MC ska vi köra något avsnitt snart. Då blir det nog också lite trafik kanske. Han verkar inte vilja stanna. Det är ett nytt försök. Nu kör han. Eller? Lite märkligt beteende, va? Han ökar farten. Är det en jakt vi har? Oh, vad han kör. Det går inte jättefort. Alltså det går ju typ som hastigheten på vägen. Så jag vet inte om han bara letar efter ett bättre ställe att stanna på. Eller om han faktiskt kör ifrån oss. Eller försöker köra ifrån oss. Oj, jävlar! Ajajaj, han ligger kvar på bilen med. Körde han ihjäl sig där? Att det ligger ett vapen där. Han har en pistol i knät. Jag ser så att vi får upp det vapnet. Så, och nu får vi ta hit en ambulans fort som fan. Den här människan måste ju vara chockad. Kommer någon jävla bara köra rätt in i han med MC:n. Förhoppningsvis så lever han. Det är MC-olycka så att det är, ja, man vet fan aldrig alltså. Vi tar hit en till polisbil. Ja, det var antagligen för det vapnet då som han åkte. Vi tar ut han här. Han har ju inte gjort, eller alltså han har ju varit delaktig i olyckan så vi måste ju typ kolla nykterhet och körkort och sånt. Det blir ett jäkla pådrag. Ja, vi blockerar av vägen här, det är bra. Jag måste stanna upp trafiken här. Gör vi det? Stop traffic. Vi stannar av trafiken helt här. Vi måste ju kolla nykterhet och allt på den här. Det gör de ju till och med på poliser som är med i olika. Vi får kolla så att polisen har varit nyktra när det är sån standard grej i varje olycka. Han har ingen tecken på alkohol där. Vi ska kolla hur det ser ut med körkortet. Driver's license. Han lever MC-snubben här. Allt ser bra ut där, men han kan ju faktiskt få åka härifrån. Vi talar hans personuppgifter och sånt. Så. Nej, nu sa jag on foot.
Du kan ju faktiskt få åka iväg i bilen, kommer jag på. Det kanske är lite skador och sånt. Vi bärgar väl den då och ser hur det är lätt för oss. Plus att ambulansen har fastnat i den. Så det är nog bäst att vi bärgar bort den. Han åker in på till sjukhus då. Men jag antar att vi får ta tag i han efteråt. För han hade ju faktiskt vapen på sig och grejer. Nu kanske inte bärgaren kommer fram med att, med att vi stannade trafiken. Ja du, det är tvärstopp här då. Jag vågar inte sätta igång trafiken heller. Jo, där lyckas han få bort den. Ja, de har fastnat ändå, stackarna. Är det MC'n som de har fastnat i? Ställer undan den lite. Ja, de har fastnat där ändå. Ja, det är så det kan gå. Fear traffic. Ajajajajaj, nu fick vi liv i dem. Kanske var för att jag stannade upp trafiken som de fastnade. Jag ska köra undan denna med. Vi får ju bärga bort MC'n också. Jäklar, vilken... Vilken grej det är. Vem, alltså, om ambulansen kommer med en bår och någon som ligger på den, då står de inte och tutar. Där. Ska vi gå och ta han, eller? Man blir ju lite sugen i det läget. Så bara nypa den gubben. En bärgare kommer ta MC'n också. Jävla onödigt hela grejen. Men det tjänade vapen där. Det kunde sluta ändå om han stanna och dra upp den, typ. Jag vet inte. Vi tar och rullar vidare där. Se vad vi kan få för larm. Vi har fått ett larm om en bil som har fastnat på tågrälsen. Det här låter inte bra alls. Det blir fullprepret. Nu fick vi jakt på någon där också. Ah, ja, vi får prioritera detta. Flytta på er. Folk bara lägger tvärniten. Jag vet inte om det är någon i bilen eller. Men alltså det är ju typ lite så här. Vägarna är ju lite sisådär på vissa rälsar. Och det är typ, alltså typ leriga och grejer. Och sen om det har... Eller det är väl asfalt, men det kan ha lera i närheten och sånt. Och så har det typ regnat och grejer, så kan det väl bli att man fastnar där. Det finns lite klipp och sånt. Jag kollade den här polisdokumentären Bodycam. Där var det ju någon sån som hade fastnat på rälsen. Nu kör vi om på insidan allt här, men vad fan, de har ju lagt sig där. Slowwalker med lastbil i yttre filen. Ja, det är full jävla fart på det här larmet. Jag tänker så att vi hinner dit. Oj, vad han kör. Jävla jobbigt när han kör 240 och det bara väjer en lastbil som täcker hela motorvägen. Tack, han gjorde det ju faktiskt bra. Känns som att ett tåg redan bör ha hunnit dit. Men vi gör vad vi kan. Den är inte jättesnabb upp till 100, men efter 100 är den rätt pigg. De är ju väldigt tunga sådana här V70. Ja, 200 på landsväg är ju lite mer nöjigt. Det ska nog gå. Nu är vi nära här. Mycket bilar och skit. Tack. Där står det någon. Först måste vi bara kolla om det är någon i bilen. Ja, det är det. Han har vapen ju! Han har en pistol i handen. Det här är någon människa som har tappat det. Vi tar hit patruller. Frågan om han tänker ta livet av sig. Antingen genom oss eller med tåget då. Vi får ta hit fler patruller. De kom från andra hållet dock. Han har en revolver i handen. Ska vi backa bak lite då? För vi kanske pressar han i det här läget. Gott för nej, nu kommer vi skjuta mot varandra här om vi... Han vägrar ge sig. Lyfter han där nu så kommer det ju börja smälla. Du, ska vi gå över till hans till deras sida kanske? För vi... Häng med här kollega. För om det börjar skjutas nu så kommer ju... Här står vi dock jävligt bra. Vi ser om vi kan stoppa all tågtrafik. Nej, gå inte fram där nu. Fan, vågar han? Ja. Kan det verka som kollegan pratar med han? Vi backar bak lite då, så lugnar vi ner läget lite. Vi måste se till bara så att det inte kommer ett jävla... Det kommer ett tåg! Kollegan! Hur stoppar vi det här då? Vänta, jag ser om jag kan vinka mot han. De har ju koll på han. Du får bromsa, brush. Du måste bromsa alltså. Nej, det är han inne i det. Akta, akta! Det sköts också, men... Aj! Det där var inte... Aj, det där var ju otrevligt som fan!
Lever någon eller? Fan, skulle den ut och var tog han ens vägen, han som vi... Aj, aj, aj. Du, just det, ambulans för helvetet. Där ligger revolven som han hade i handen. Det där var inte bra alls. Där är bilen. Du måste åka dit och kolla om han och andra är kvar där. Aj, aj, aj. Sitt kvar där, kollegan. Där måste stoppa tågtrafiken, gick så där. Fan, hade vi börjat, vi hade ju inte bara kunnat springa och dra, ja, för då hade det börjat skjutas och grejer. Aj, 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 det är blod över hela skiten. Det där var otäckt, alltså. Jag får typ sådana, alltså, även om det är film eller spel eller vad det än är, alltså, kommer det tåg och smäller med någon, alltså, det är ju inte trevligt. Frågan är om det är, ja, vi får ta ambulans till att börja med. Kan vi få ut en bärgare nu som, så att inte det här sker igen? Palmer Taylor Power Station. Ja, bärgare då. Satan! Ja, sen går det inte för han lokföraren att stanna heller. Han är fortfarande inte stannat, han har ju bränt vidare. Fan. Ja, det var en jävligt svår situation. För liksom, börjar vi gå fram och dra i han där, dra bort han från rälsen, då kan han bara börja skjuta och ha sig. Men... jag vet inte vad vi ska göra av det där. Bra blev det inte i alla fall. Två poliser sträck med också. Ja, men vad fan, vad gör de? Springer mot han där. Nej, men det kommer det till tåg. Nu gör vi så här. Vi ställer bilen med helljus mot rälsen så att tågen fattar att det är någon som är här. Och nu har de i alla fall satt sig bredvid rälsen. Hur lever han? Skämtar du med mig? Ja, han behöver ju åka in på vård, men... alltså, ja. All möjlighet på vård. Han klarar sig. Jag vet inte hur det gick för poliserna. Jag ska hålla mig ifrån den här rälsen. Jag ska hålla mig riktigt långt ifrån. En har de fört till sjukhus. En har de dödsförklarat på plats. Så. Jag vet inte om de kan göra det egentligen, men då har de ju gjort det. Så vi får ta hit dem som, ska vi se, de som tar hand om kroppar. Vad heter det? Varje gång vi är här så försöker jag hitta det svenska ordet för det. Det är ju inte en likbil, men det är ju liksom, vad heter det? Ja, de ska komma och ta hand om andra fall. Jävlar, jag vet inte om de försökte springa för att få bort han från rälsen eller vad, eller om de inte fattade tåget kom eller vad det var. Det blev inte bra i alla fall. Kan vi lugnt säga. Vår kollega klarade sig i alla fall. På något jäkla vänster. Det var inte lyckat alls då. Sen nu ska vi fota så grejer här med. Ja, svår, alltså ja. Kan ju vara så att de avlider på sjukhusen även om de rör sig nu. Helt otroligt. Han blev påkörd av tåget. Släpades med tåget typ 200 meter och sen ändå satt upp. Så det, ja. Nu sticker vi från den här rälsen, för nu tycker jag vi har gjort vårt här. Vi har larmat med pågående biljakt. Vi tar lite en helikopter på en gång. Nu kommer det till tåg, jag måste bara se så att ingen mer blir påkörd. Hur kan de inte akta den nu då? Okej, så det ska vara skottlossning under den här biljakten nu. Det är någon jäveln som har dratt en pistol genom bakrutan och skjutit ut. Alltså, vad är det för människor? Vi drar dit. Jäklar, vilket, ja. Vissa larm blir ju lite så här unikare än andra. Oh, det här var ju väldigt bra gjort, eller så här. Vad ska man säga? Det var unikt och det var väldigt svårt att göra rätt i. Men ja, vi kanske får den mer gång på något annat ställe så kan vi se om vi lyckas bättre. Nu har vi i alla fall någon galning som sitter och skjuter i bilen medan han flyr. Vi har helikopter och kollegor på detta, men jävlar vad de kör! Han svängt av motorvägen, jag fattar inte vad radion säger. Oh, nej, han är kvar på motorvägen. Händelser likt avsnittet då. Nu verkar de ha saktat ner lite här, eller om det är vi som har ökat farten. Ja, vi har en kollega som kör mot trafik där. Vet ni vad jag tycker om den strategin? Ja, det skjuts. Det är skottlossning.
jävlar vad det skjuts. Jag trodde det var en Janne som har sköt, men vilka roller låt. Oh, det är jävlar, det sveper skott. Jävlar, man ser hur de slår ner i marken. Du, vi får nog tänka om här. Det är någon polis på MC som hänger på där framme. Blockera av vägen längre fram och skjut när ni ser dem. För det här kommer ju inte. Oh, de körde in där. Aj, det flög en polis. Backa lite där. Nej, det skjuts överallt. Oh, bra att du kom in med lamporna där. Nej, jag ser inte vem jag skjuter. Ja, det är en kollega. Nej, lugn, lugn, lugn. Ja, kollegan har ju snegat här nu. Är det tomt i bilarna, eller? Ja, jag har inte bytt ut de här bilarna än. Det är riktigt illa. Så tråkigt när vi inte får in de svenska polisbilarna i rätt ställe. Jäklar, vilket pådrag det blev. Jävligt bra blockering i alla fall av vägen. Och du, vi fick lite kul emot oss ändå. Jävlar, jag tror inte de sköt mot oss så mycket. Men det är smalt två rätter ut. Just ambulanser kanske. Det är en bra grej. Där ligger ett vapen. Där ligger ett vapen. Det var lite väl vågat av mig att skjuta där. För jag vet inte om, jag såg inte om det var en kollega eller inte. Men jag tänkte jag behövde göra någonting. Då bär jag bort den här. Jävlar vad de krossade den bilen. Ja, den gjorde jobbet eller vad. Nu kommer det jäkla mycket ambulans personal här. Ni är väl behövda här kan jag säga. Ingen polis som är skadad eller? Verkar inte så. Det var ju någon som flög som jag såg. Ligger han här ute någonstans eller? Alltså han på riktigt lyfte, jag vet inte om det var MC-polisen som flög. Där står hans MC. Vi har fått ett akut larm om någon som håller på att drunknar. Det här var inte bra. Jävlar vad kul att det är i vår bil. Och jag pushar på. Det är någon som håller på att drunkna här, kollegan. Fan också. Ja, de kollegorna som är här får lösa detta. Vi får åka full prio på detta. Någon drunkningsincident i någon flod eller något. Det här är inte bra heller. Vi åker med kulhål i rutan, men vi får göra det nu alltså. Det är... vi är långt ifrån med. Jag tror brandkåren är på väg också, säkert ambulansen. Jag menar, vi har lite kvickare bilar än vad de har. Bara massa akuta grejer. Vi skulle egentligen köra trafik nu, men... inte mitt fel att folk är helt galna och skjuter i bilarna och så. Oklart vad det som har hänt, men det är ju en, vad heter det, flod. Så det skulle kunna hända att det är väldigt strömt där. Förhoppningsvis så har ju personen, är ju fortfarande personen över vattnet. Jag vet nu hur vi löser, vi har inga livbojar eller något. Vi får ju simma ut och... rädda. De är mitt ute i skogen med. Så det kommer vara lite terräng att ta sig fram i. Okej, nu ska vi svänga av snart. Nu får vi bromsa in lite här. Fan, nu ska vi hitta personen också. Det är en lång jäkla flod. Men det är ändå någon som har ringt in, så det är någon som har förhoppningsvis fortfarande ser personen. Så att vi kan... Nu ska vi se. Ja, det är mycket vatten här nere. Jag vet inte om vi kan kalla in en polisbåt. Frågan är om en båt ens får plats i det här vattnet, eller kan åka det. Här är några. Det är nog inte de som har... Du, det skulle kunna ha varit någon som har kört ner med en motorcykel i vattnet också. Eller så en kross. Det ser ut som ett gäng var ute och... Oh, jävla svår terräng det var. Jag försöker skynda mig så gott det går. Okej, det var inte jätte... Här skriks det! Är det någon här, eller va? Med ficklampan. Är det någon här?
vi får ta hit fler bilar ju. Typ med lampor och ta hit, vad heter det? Brandmän. Ska jag ner här, eller? Har räddningstjänsten inga... Vi måste ha något form av... Alltså något man kan åka på här i det här vattnet. Oj. Det var ju ett skrik här, men de har jag flyttat iväg ännu längre. Kollegan sitter med draget vapen nu. Nu kanske jag också åker iväg i vattnet här. Det här är dumt. Ja, ah, där åkte vi iväg lite. Oh, upp igen. Ja, ah, nu är vi blöta satan. Ja, ah, brandmännen hittar jag inte fram heller. Fan. Där, ja, ah, det är djur. Fan, vad det är mörkt också. Kolla om vi kan få tag i något fordon som vi kan åka med. Du! Kan vi få hit en helikopter? För han kan ju köra sin strålkastare. Du, ska vi åka till stationen och hämta en helikopter och så flyger vi över med lampan. Vi skulle faktiskt kunna göra det, nu är det andra kollegor här. Vi kommer tillbaka med helikopter i så fall. För det här, du kan ju inte bara stå här. Jag kanske ser mer när jag drar igång de här. Jag vet inte hur djupt det är heller. Stationen är ganska nära faktiskt. Vi skulle kunna hinna dra iväg och göra det. Vi gör så. Upp, hopp. Där står det en bil också. Det är väl några som har badat eller något. Vi kan kolla lite nu medan vi åker här om vi ser någon. Fan, det är så svårt. Och det är så här. I efterhand på videon lär man ju kunna se vad det är som har hänt. Men jag har inte hunnit reagera på allt under tiden. Jag ska ta hit en helikopter. Så kan vi kanske lösa någonting. Vi får ju bara... Någon på stationen kan la flyga helikoptern, tänker jag. Okej, de har hittat en person. Det var dock fler på plats. Sen har de lyckats hjälpa också. Vi ska åka och kolla, för jag tyckte jag såg fler där. Det lät som fler personer skrek också. Vi kör en kontrollrunda ändå. De har hittat någon i alla fall. Det var ju positivt. Jag tror det var ambulansen som hittade några. Eller det var brand, jag har ingen aning. Eller vi kallar inte ens ambulans. Det var brandmän i så fall. För den har väl sån strålkastare under, tror jag. Helikoptern alltså. Så att vi kan se neråt. Ja, oavsett vad så blir det att hämta den här. All right, vi har helikopter. För det ljusnar lite så vill jag inte ens behöva den här lampan som jag funderade på nu. Och de har ju säkert hittat den här personen i fråga redan. Men jag tänker vi kan ändå göra en check. Så att det inte är... Ska vi börja där vi hittar dem då? För strömmen går ju ändå neråt så de borde inte ha fortsatt uppåt. Eller där vi hörde dem eller såg dem. Här ska vi se. Vart var det vi såg dem? Vi har ju så att vi kan se så. Det gäller att vi flyger lite närmare och lugnt och fint här bara. Så att vi skulle kunna se någon som sitter vid sidan av vattnet också som fryser och sånt. Så vi tar det lugnt och fint här igenom bara. Det här är något djur som står. Typ lite häftigare i första personen. Där står en bil. Borde ju vara lugnt kan man tycka. Där är ännu mer djur. Fick vi in lite helikopter där. Det är sällan vi bara drar iväg och hämtar en helikopter. Men det känns som att det behövdes nu. Helikopter var länge sedan. Vi måste köra den någon snart. Och vi kör ju alltid sniper med helikoptern bara för att. Så att vi kan hjälpa till om det skulle behövas. Det är lugnt, va? Så får han flyttat ut här och då är ju mega kört. Ah, ja, vi får väl nöja oss där.
Det blir i alla fall allt för dagens video. Det blev en väldigt händelserik video. Och en liten fortsättning på den tidigare. Men jag skriver ändå vad du tyckte om det. Det kommer komma polishelikopter och MC snart i framtiden. Så följ gärna kanalen så får ni en notis när det kommer. Men yes, glöm nu inte att lämna en like och skriva en kommentar. Så kommer vi att köra mer sådana här avsnitt framöver. Så får ni ha det bra så länge. Så hejdå.